Quem está brincando barriame O? Order. So harvi I, so we must multiplicar in. So harvi I multiplicar me fem, area fem I. Sen I multiplicar me negative I, negative I upphöjt till 2. Och nu har vi negativ före. Vad vi sa förra gången, vi har ju, om vi har negativ före så kan vi ändra alla tecken inuti parentesen. Och sen samtidigt tar vi bort parentesen. Så har vi positiv 5i, då blir det negativ 5i istället. Sen vi har negativ i upphöjt till 2, då blir det positiv i upphöjt till 2. Man kan säga så här också. Tänk på den här, att vi har ettan där. Så negativ 1 tänker vi då, som vi kan multiplicera in. Så negativ 1 multiplicerar med 5i är negativ 5i. Negativ 1 multiplicerar med negativ i upphöjt till 2 är positiv i upphöjt till 2. Så det går bra också att tänka så. Och då har vi, båda är ju 0, så har vi 0 där. Det är inte o, det är 0. Okej, okay. Då tar vi b. Vi börjar med 5. Så har vi 5x. 5 multiplicerar med x är 5x. Sen 5 multiplicerar med negativ 4 är negativ 20. Sen vi har negativ 2 där. Så har vi negativ 2x. Och sen har vi negativ 2 multiplicerar med negativ 10 är ju positiv 20. Och det här är 0. Och det har vi 3x kvar.